Tja, välkommen till Jalbys kök, Sven här. Det är dags att börja göra julmat. Ja, det här kommer bli ett par delar. Jag tror en tre delar kommer det åtminstone bli innan allting är klart alltså. Jag har tänkt göra kålrotslåda, eller jag har tänkt göra kålrotslåda. Som finns kålrotslåda, lantu, latiko. Jag har övat nu i 15 minuter på att försöka uttala det helt korrekt, men... Ursäkta alla finnar att jag inte kan det. Men kålrotslåda på ren svenska blir det då. Finsk variant. Minus muskotnöt. Och hur fixar man då till kålroten på bästa möjliga sätt? En vass skalkniv av något slag. För man vill ju inte ha med det yttersta när man då ska koka. Ja, man får ju dela kålroten i mindre bitar. Häng med, ska jag visa er. Jag börjar med att skala rätt så rejält med en kniv. Och det är bra att ha en vass skalkniv. Och nu ska du inte tycka att det här är väldigt slösigt, det här jag skär bort. För tar man inte väck det yttersta så blir det väldigt träigt. Men jag filar väl vidare på kålrötterna. Kålrötterna är nu skalade. Nu delar vi upp kålroten i mindre bitar. Och var rädd om fingrarna. Kan behöva dem på julafton. Jag delar upp kålroten i tärningar. Allt för att det går snabbare och tillaga den, koka den. Ja, men jag hackar väl upp kålroten så ska den koka snart i saltat vatten. Ja, nu är det dags att koka kålroten. Jag har ju skurit upp den i lagom stora bitar. På med en platta. Vi lägger väl i kålroten först, vet jag. Och på med helt vanligt vatten. Inga konstigheter. Dryga litern har jag helt på. Ja, så det täcker. Jag har en liter vatten. Och salt. Ungefär en tesked. Kan behövas mer sen. Men nu ska det här stå och småputtra under lock, koka tills kålroten är mjuk. Och jag även tänkte göra risgrynsgröt idag. Grötris. Jag tycker Icas är bäst. Jag har en crockpot här. Jag har en sån här slow cooker som jag ska då tillaga. Nu är det dags att göra i risgrynsgröten. Hela i riset i crockpotten. Här har jag 4 deciliter. Tjoff. Kanelstång. Ja, en kanelstång. Alltså, det gör ju så mycket smak. Luktar gott. Ska vara en tesked salt. Jag mått och sånt kommer stå ner i beskrivning. Exakt hur jag går tillväga med risgrynsgröten. Salt. Deciliter vispgrädde. Höftad. Och sen har vi då standardmjölk. En, ja,
vi ungefär 2 liter mjölk ska i. Så redan här slår vi på krockpotten. 3-4 timmar låg värme ställer vi krockpotten på. Så 3,5 timmar har jag ställt den på. Vi ska även i smör. X antal matskedar. Så jag höftar till här med en slice. Så någonting. Och på med locket. Och nu är det bara att invänta att gröten ska bli klar. Ja, typ 3,5-4 timmar senare. Man får röra om lite då och då. Men jag glömde en smaksättning. Den ska vi inte glömma. En tesked vaniljsocker. Det här kommer bli den godaste risgrynsgröten man kan käka. Enligt mig. Jag har slatt i 1,5 liter standardmjölk. Så vi ska in 1,5 liter till. Så det är prick 2 liter som ska i. Så. Det här kommer bli gott. Ja, nu har kålrötterna gått klara. De är väldigt mjuka. Det är dags att hälla av lite spara vätska. Vi ska mosa dem. Vi ska blanda innan de går in i ugnen. Jag ska visa. Vätskan från kålroten. Det är viktigt att vi tar vara på den. Vi behöver använda en stor del av den. Häll inte av allt, men ungefär så. Spara 4 deciliter. Och det är inte så komplicerat att göra kålrotslåda. Sirap, ett par matskedar. Det här är efter eget tycke smak, men jag tippar på 2-3 matskedar till den mängden kålrot jag har. Det kan vi ha där. Vitpeppar. Och en sån här stöt som vi kan stampa kålroten. Och sen ska vi då späda med vätskan som blev över. Ja, och vi kan ta i sista vätskan. Om det får till rätt konsistens. Den ska vara lite smått rinnig, men ändå inte rinnig. Jag tror att jag har den där. Kanske skulle det lite salt också. Och lite mer peppar. Ja, till alla er där ute som vill att man ska ha muskotnöt, då ska den i här, men den kommer jag skippa helt och hållet. Ja, det där med muskotnöten, helt alltså det är en smaksak hur man tycker är gott. Men det här är världens enklaste kålrotslåda och nu smakar vi av sista gången. Ja, vi får ta och pytsa upp den i aluminiumformar och de ska in och bakas av i ugnen i cirka 90 minuter. Nu är det dags att pytsa upp kålroten i en låda. Ja, en aluminiumform. Jag har aldrig käkat detta tidigare, jag har sedan 20 år tillbaka lite till alltså. Den dagen jag träffade Siri första julen, ja då var det kålrotslåda, morotslåda,
ja, latiko, ja, typ som de har i Finland. Så hur mycket ska vi då fylla den här lådan? Jag tycker att det här är precis lagom. Så blir det en låda till. Och ska vi då strö bröd, det ska på. Så. Och nu kan man göra ett fint mönster i den. Man tar då änden av en sked eller gaffel. Ja, fint och fint, men det blir bra i slutändan när man gör så här. Så blir det inte helt tråkigt när man får ut lådan ur ugnen. Ja, men snacka om det. Då har vi den. Vi ska baka av kålrotslådorna i ugnen. 175 grader, någonstans runt 80-90 minuter. Kanske mer. Ja, det har ju med hur fuktig man kan säga, kålrotslådan är alltså. Men cirka 80-90 minuter kommer jag köra den i 175 grader. Nu stoppar vi in den i ugnen. Ja, jag håller ju även på med risgrynsgröten i krockpotten. Det är dags att röra runt. Den ska ju gå i 3,5-4 timmar. Och nu låter vi då risgrynsgröten gå klar i krockpotten. Ja, det är någon timme kvar. Ja, nu är kålrotslådan klar. Den har gått 90 minuter i 175 grader. Den är helt perfekt. Men jag tänkte smaka av kålrotslådan ändå. Ja, det ryker som bara den. Det är en bra fråga om man ska stoppa in någonting som är 175 grader i munnen. Vi får blåsa på den helt enkelt. Ja, det är cirka 25 minuter kvar på risgrynsgröten. Fast det är sjukt varmt. Det här var jävligt gott. Ursäkta mitt ordspråk. Men nu ska det här stå svalna på med locken, in med dem i kylen. Och sen värmer vi på dem på julafton, vet jag. Det är läge att röra runt i risgrynsgröten. Ja, det bör tjockna. Så de här 20 minuterna ungefär som är kvar, det räcker och blir över. Doftar julafton. Ja, nu går det väldigt snabbt att få till risgrynsgröten, så vi får passa på att röra här. Alltså, den är ju i stort sett helt perfekt. Jag släcker för risgrynsgröten, så jag anser att den är done. Precis som jag vill ha den. Vi ska ta ösa upp och smaka av. Ja, men vi öser väl upp lite risgrynsgröt i en liten skål, vet jag. Den har vi här. Ska bara låta den svalna typ 1-2 minuter innan jag vågar smaka av det, för den är sjukt varm. Risgrynsgröt. Ja, den är ju jättevarm som ni ser. Men jag ska ändå smaka av den. Gå till krockpotten. Ja, man kan ju inte få den mycket godare än vad den är. Kanske lite varm. Gör ingenting. Mm-hmm.
Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag inspirerar er att göra lite julmat. Sånt som man behöver på julafton. Nu var det kålrotslåda och risgrynsgröt. Ja, i nästa klipp. Då blir det nog att jag ska göra sous vide tillagad julskinka. Och sen ska den in och grilleras i ugnen. Det ska göras makaronilåda. Ja, och någonting mer kan det bli. Ja, så ses vi nästa klipp. Får ni ha det. Tja!